20 på 250, radio check. Mother Hurdy. Mycket bra, mammas lilla gossar är redo för start. Ja, det är bra. Ska vi bara kapa katapultet då? Så det nästa var we might as well, för jag vet inte vad vår lilla pojke här bredvid oss försöker göra. Han försöker inte ta katapultet, så då kan vi göra det. Snor vi katapultet, har vi tillåtelse för det först? Uppfattade du det, Airfix? De vill ha bort oss härifrån, de vill att vi gör ett omtag på det här. Ja, på andra tanken skulle jag hålla med. De gillar inte oss för tillfället. Det här blir riktigt jävla janky. Starta inte! Där vill vi vänta på er Hornet på Washington. Ni får starta i lugn och ro. Lagget jag har är milt skrämmande. Vi har typ hållit på att åka av carrier 14 gånger på min skärm och vi backar 25 meter nu. Och uppkopplingsproblem verkar ha hänt för dig. Jag blev kickad. Fuck this. Alltså jag tror att Airfix internet är lite boggat idag. Vad var vi igen då? Vi har fått en... Weaver försökte sätta sig i min Tomcat. Weaver försökte ta din plats. Det är mitt säte för fan, du har mitt namn på det. Okej, okay, fair enough. Mike kommer faktiskt någorlunda nära mitt namn, så. Alltså, trafikläget där gav förtyget lämna lite och önska. Jag måste ställa in och vända en jävla inställning igen. Datalänken är på. Pontiac 2. Ni kommer antagligen behöva köra en go-around. Det betyder att vi behöver ta oss ur vägen bara så att ni vet om det. Vi startar så länge. Exakt, ni kan lyfta så kör vi runt igen. Ställ har jag lite svårt att se, men klaffar ser ganska uppe ut. Bra, då har vi inte flugit sönder planet riktigt ännu. Busy flight boarding party deployed. Ja, den här gången så har jag en liten kamera så jag kan titta på vad vi har låst och se till att du inte skjuter på något vänligt. Jag trodde att hela poängen med en Tomcat var att du låser på saker. Det kan jag också göra, men jag kan inte hindra att du använder PLM och kastar iväg någonting därigenom. Men jag kan släppa låset.
om du gör det, kom ihåg att det är din plikt som Leo att säga unable. Ja, till stort mål här, men sagt var det är förmodligen bara airliners, så gärna undvika att begå krigsbrott idag. Jag har missat någonting i manualen till det här flygplanet, men vad är ståltråden till för? Det är en rolig historia bakom det, så turns out att under take-off från carrier så brukade knapparna ploppa ur ibland. Så ståltråden är mer för att hålla kvar dem. Grumman, vi behöver prata. Sitter du och lek med 20-30 år plast som har överlevt 70-11 jävla launches? Jättebra, då vet jag. Ah, vänta. Så ja, fortfarande är jättesvårt att se er, men jag misstänker det är för att UC Flight och alla de här hangarfartygen stör. Nej, fuck it. Snälla, snälla. NEJ!